Oh, hur fan. En, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio, tio, elva, tolv, tretton, fjorton, femton. Ja, ja. Oh, man har klarat i alla fall. Oh, alltså jag hade velat springa lite mer, men det gick inte. Dukat och klart, Erik har just gjort sitt ansrop. Det är bara att köra. Hur fan. Hon har sex mål alltså. Det gäller att man sätter dem där alltså. Där kan man få särskiljning alltså. På nu på första. Ja, skjuter du fullt där så är det 12 poäng. Ja, visst. Färdiga! Eld! Det var en klar träff. Och det var en klar träff. Ja. Färdiga! En! Jag har tappat det på första. Jag var lite vågad. Nu ska vi se. Erik här först. Ja. Jag ser så lite dåligt. Ja. Då har vi ett. Ett. Plus ett. Plus ett. Plus tre. Tre. Färdiga. En. En, två, tre, fyra, fem hittar jag. Ja. Klicka till det, förlåt. Nu har jag stått för mig. Noll. Ja, för fan. Har det gått bra? Ja, jag var med. Ja.
Ja, jag sköt fullt på en station, men resten där var lite fram och tillbaka. Ja, ja, men fan, det ska vara lite. Ja. Färdiga! Eld! Två poäng. Fyra, sju. Sju poäng. Stor fisk. Klar? Ja. Ett. Fyra. Ja. Åtta, tio, elva poäng. Elva points. Inte högsta poängen i alla fall. Jo. Det är fem, ja. En, två, tre, fyra. Fem, men det är uppe där. Ja. Är det sista? Sista patrull. Sista patrull. Ja. 10 sekunder kvar. Noll, ett, ett. Färdiga. Nu! För fan, jag hittar på dem. Vad ska man säga? En, två. Såg du vad fint jag hade lindat ihop? Ja, såhär. Jag har jobbat som elektriker. Fy fan, jag har lindat ihop. Det är ju att dra, då blir inte så här. Nej, men man ska liksom, och så komma in i rytmen. Då blir de precis lika. Då är det samma längd. Men på ett slut har det varit en extra som det är, så knyter man ihop så. Ja, det är förutom det gamla gardet, så att säga. Ja, jajamän. Färdiga! En! Får jag pluspoäng för den där eller? Va? Får jag pluspoäng för den där eller? Sköt du för sönder? Ja. Du får skjuta av. Ja, tack.